Mora mot Täby, semifinal 5, vinnaren till Globen och SM-final. Stålhult dribblar där och Vik vinner bollen. Vik med skottläge och Vik skjuter 1-0 Mora. Det blir inte en lugn stund för Täbybackarna här, utan Mora kör. Och här är inspelet för Jessica Eriksson som knackar in 2-0 för Mora. Skott från Mykippele och där sitter 3-0. Mykippele hittar luckan bakom Alexandra Duling på passning från Anna Wik. Köp skjuter i första krysset och då har poängdrottning presenterat sig i den här semifinalen. Moa Köp skjuter 3-1. Instulen får sig förbi, har med sig Moa Gustafsson. Instulen framåt, Moa Gustafsson som skjuter 4-1. Vik svår passning, Kroneld. Kroneld är först på den där och chippar in för Wikström som sätter 4-2. Louise Wikström har kämpat hårt för det där målet. Stannar på kroppen på Anna Wik, även om Täbybåset ville få det till något annat. Wikström spelar och Stålhult skjuter 4-3. Nu är det bara ett mål som skiljer med 13 minuter kvar av tredje perioden. Kippele, Reinestrand. Reinestrand målskytt i samtliga semifinaler mellan lagen. Malin Andreasson skjuter 5-3. Hon som var skadad inför den här matchen, men som har bitit ihop och spelat så här långt. Kanske är det det målet som tar Mora till en SM-final. Rullar ut för Andreasson, senaste målskytten i matchen. Andreasson är stark där som tar sig fram. Anna Wik har med sig Moa Gustafsson. Wik skjuter själv och skjuter 6-3. Det luktar Globen för fjärde gången i rad när Anna Wik gör igång Junior Hockey Arena med 6-3 målet. Ja, Amanda Hill, vad duktig hon har varit idag. Malin Andreasson, och här kan Jessica Eriksson rulla in 7-3. Kajse Mora åker till Globen för att spela SM-final på lördag mot Ixa för fjärde året i rad. Är Dalagänget i final. Mora ska till Globen igen för att spela SM-final. Exakt samma final som i fjol. Mora åker till huvudstaden för att besegra Ixa.